Hej och välkommen till den här Spotlight-sändningen. Det har hunnit bli den 22 december och nu går det snabbt mot jul. Det har varit ett ganska bra år. Tittar vi på faktiskt både OMXS30 och Spotlight-indexet så är det uppgångar på strax över 20%. Och vi vet ju när det blir lite skakigt på de större indexen så vet vi ju att de mindre brukar bli lite oroliga. Man flyr gärna bort från det som klassas som lite högre risk till lite mer defensiva placeringar. Det har vi sett också om vi tittar på Spotlight-indexet. Det som däremot är väldigt intressant tycker jag, det är den period som vi befinner oss i just nu, nämligen strax före och kring jul och sen framöver. Man pratar om windows dressing och det finns en massa andra fenomen som man pratar om på börsen. Men just mindre bolag brukar gå väldigt, väldigt starkt den kommande tiden. Och om vi då gör så att vi tar bort mig och bild och tittar på hur det brukar se ut, så är den här tjocka blåa linjen hur Spotlight-indexet har gått sen juli 2020, men det har mindre betydelse. Det som då är intressant, det är att titta på den genomsnittliga utvecklingen den närmaste tiden. Från nu ungefär och fram till här i princip april, det brukar kanske vara några nedgångar här i början på februari och så är det väl, även i början på mars och så då. Så brukar det vara en väldigt, väldigt bra period. Självklart så hänger ju det här mycket på det allmänna börsklimatet också. Det är inte, finns ju ingenting som säger att det ska bli så här, utan det här är ju helt enkelt bara hur det har varit när man lägger ihop utvecklingen de senaste året dag för dag och tar ett snitt på det. Då ser det ut så här framöver, och detta är ju fram då till, vad blir det? Ja, halvårsskiftet nästan, inte riktigt, men nästan fram till juni. Så om historien upprepar sig, det har vi inte en susning om, så har det ändå förutsättningar att bli en period som är väldigt, väldigt gynnsam för de mindre bolagen. Sen om det verkligen blir så, ja det vet vi ju inte mycket om än så länge. Men intressant, det är det minst sagt. Det här är en liten julspecial, så nu kör vi 24 aktier inför den julen här nu då. Och vi kommer börja med Peptonic och så går vi i bokstavsordning ner till Shortcut Media. Så är det en hel drös, så gäller att hänga med. Jag kommer inte lägga jättemånga sekunder på varje aktie, utan jag bara går igenom lite snabbt. Men vi börjar med Peptonic, och vad är det vi ser här? Jo, här ser vi ju en ganska tydligt fallande trend. Vi har lägre toppar och lägre bottnar. Men det som ändå är lite intressant här tycker jag, det är att i alla fall med lite god vilja så kan vi se att vi har en tendens kanske till någonting som liknar en fallande kil. Och utbrott från fallande kilar sker ju i de flesta fall norrut. Men det är ju också så att om vi får nya lägre lägsta här, om det här fortsätter att accelerera söderut, ja då kommer ju naturligtvis det här istället att kunna ritas om som en fallande trendkanal. Men just nu så ser vi lite tecken på det, att det kan vara en fallande kil. Men det vi däremot inte ser några tecken på, det är att precis som jag sa förra gången då, så på juni, så sa jag att jag ser ännu inga tecken på att köparna på allvar är på väg tillbaks. Och det är precis exakt samma sak nu. Jag ser inte några tecken på att köparna är på väg tillbaks nu heller. Så risken är ganska stor för att nedgången fortsätter. Men när och om det bryter sig loss från den här fallande kilen, så kan det absolut bli en intressant rörelse i Peptonic. Om vi går över till Pexa, så sa jag förra gången också då här i början på juni, så sa jag att det blev inte mycket efter orden i början på maj, så jag ser inte något till styrmelse till att köparna på allvar är på väg in i aktien än. Och sen har jag haft en och annan försök till att bryta ut uppåt, men varje gång så ser vi att det blivit långa svansar på ovansidan, vilket ju är naturligtvis lite negativt. Men den senaste tiden så skvalpar i alla fall aktien omkring här vid 200 dagars glidande medelvärde som lutar svagt neråt. Och vi ser att 50 dagars glidande medelvärde ändå har försökt att ta sig upp och är ovanför MA200, vilket är lite svagt positivt då. Så jämfört med vad jag tyckte förra gången här borta då, så tycker jag nu att aktien åtminstone är uppe
så att den förtjänas att tolkas som neutral just nu. Det jag då inte vill se det är att den här lågpunkten här nere vid 1,47, jag vill inte se att den punkteras utan att snabbt tas tillbaks. Så en trea sätter jag nu, neutral. Pharmalundensis, ja, den är inte helt olik. Jag satt en tvåa på den också förra gången. Det innebär att jag är negativ till aktien. Därefter fick vi ett Eiffeltorn. Och det Eiffeltornet har nu kommit tillbaks ner. Risken är ganska stor för att aktien kommer falla hela vägen tillbaks ner mot 70-öresnivån. Men det som ändå är lite svagt positivt även här, det är ju att aktien just nu håller på att skvalpa omkring vid MA200 och dessutom som det ser ut just nu över det långa medelvärdet då. Så jag sätter neutral även på PEXA, eller förlåt, Pharmalundensis, efter att ha varit negativ förra gången då. Och sen har vi Face Holographic, eller Holographica. Den satt jag också en tvåa på, det var mycket tvåor här förra gången då, i början på juni. Sen fick vi ett försök till en uppgång, men innan den här toppen hade nåtts för 32 så fick vi en ny lägre topp. Och nu har priset fallit tillbaks ner och varit nere här nere strax under 20 kronor. Visserligen lite avtagande, kanske säljtryck för tillfället, men jag ser inte några tecken på att köparna är på väg tillbaka. Så därför så sätter jag en tvåa även den här gången på Face Holographic. Play då. Det har ju varit en framgångssaga. Och efter den här toppnoteringen uppe strax under 500 kronor. Och jag satte in 4 på aktien förra gången, även om den var överköpt. Som jag sa, den fortsatte ju upp från 4 till nästan till 500 kronor förra gången då. Så har den fallit tillbaks ner till primärtrenden. Och här ser vi att nivån eller medelvärdet respekteras. Vi har fått en ny högre botten här. Och därför så tolkar jag den uppladdningen som vi ser här just nu som åtminstone än så länge svagt positiv, en triangelliknande formation. Och i de flesta fall så bryter det ut upp från trianglarna som effektueras i en positiv stigande trend, långsiktigt stigande trend i det här fallet. Så jag har ändå sänkt aktien från att förra gången sagt att den var en 4, vilket är väldigt positivt, till 3 plus, vilket innebär att jag är svagt positiv, och i och med att den ändå befinner sig över MA200 ändå visar lite tecken på uppgång, så är jag svagt positiv till Plaid. Polar Cool har vi här. 2 försök att bryta upp över den här nivån vid 8 kronor har då eliminerats, men här har vi fått någonting som kan likna, det är inte perfekt på något vis, men vi ser ändå någonting som kan vara någon form av bottenformation här. Än så länge så har vi inte sett att aktien bryter upp från den här handtaget som vi ser då. Men förra gången så satte jag 3 minus på aktien, då var vi här borta. Nu ändrar jag det till 3 plus, och orsaken är såklart det vi ser här, att den har brutit upp över 200 dagars glidande medelvärde, och vi ser lite tecken på att 20 dagars glidande medelvärde här håller på att respekteras. Så lite övervikt för att den ska bryta vidare uppåt, ta sats för att det verkar som att den ska vidare norrut. Svagt positivt, 3 plus sätter jag på Polar Cool. Sen har vi då Polymer Factory, som jag förra gången jag tittade på den så var vi här borta. Då hade jag inte mycket data som jag sa. Och det jag såg så svagt negativt ut. Aktien har försökt att bryta upp, misslyckats med det och nu fallit ner till 6 kronors nivån. Och så som det ser ut just nu så ser jag inte direkt några tydliga tecken på att köparna är på väg tillbaks in i aktien. Så att jag sätter fortfarande ett negativt utseende, sänkte lite till så att det är 3 minus förra gången, du sätter jag en 2. Jag är alltså negativ till aktien. Sen har vi Prebona, den satte jag 3 minus på förra gången när vi var här borta, eller vi, priset, eller jag tittade på aktien förra gången när vi var där, var vi då. Sen har den fortsatt att skvalpa omkring här vid primärtrenden. Jag satte 3 minus den gången. Nu höjer jag den ett litet snäpp och sätter en 3. Det innebär att jag är helt neutral till Prebona för tillfället. Premium Snacks har vi här. Och den sa jag förra gången att den tar sats från en ny högre lågpunkt. Det är positivt. Och det gör att siktet ställs in upp mot den där tidigare toppen vid 14 kronor. Priset kom upp dit.
i början av november och sen faller tillbaks ner och har nu punkterat primärtrenden. Och med det sagt så sänker jag den från förra gången 3 plus till 3 minus. Det innebär att jag är svagt negativ och tycker att det här som vi ser här uppe ser lite grann toppigt ut. Och vi ser också att säljtrycket ser ut att tillta snarare än att avta för tillfället. Preservium Property har jag inte mycket data, så den sätter jag en 3 på och bara konstaterar att jag inte riktigt kan bedöma om det ser positivt eller negativt ut. Provide IT däremot satte jag 3 plus på förra gången. Då var priset på väg upp hit, fick en dubbeltoppsliknande formation och sen har aktien dragit ner under primärtrenden och vi ser att G-krafterna nu har sorterat sig för nedgång. Och med det sagt så har jag sänkt den från 3 plus som jag hade förra gången till 2 och tycker inte för tillfället att jag ser egentligen några tydliga tecken på att köparna är på väg tillbaka in i aktien, så att jag är negativ till Provide IT. QBank, ja, stökigt utseende, 3 minus förra gången här borta, höjer det till en 3, alltså helt neutral, något lite mindre negativ än tidigare alltså. Så det är inget tydligt, det är inte styrfart åt något håll tycker jag, inte just nu i alla fall. Arbase har vi här, satte jag 3 minus på förra gången här borta och den har jag sänkt ytterligare. Det verkar konstigt, varför jag sänkt den ytterligare? Tycker den ser inte sämre ut än vad den var då. Nej, det får jag ta tillbaks. Jag har skrivit en 2, men jag tar faktiskt tillbaks det till 3 minus. Jag är fortfarande negativ, men jag är inte mer negativ nu än vad jag var här borta. Jag är nog snarare lite mindre negativ till Arbase. Men den behöver ta ut den här fallande motståndslinjen och ta ut de här tidigare topparna och sen inte omedelbart lämna tillbaks alltihop, för det är väldigt negativt när det blir så. Sen har vi Real Heart. Och den satte jag då i mitten på juni, tittade på den och då var vi här och då satte jag en 3, så att jag var helt neutral. Det var inte där förresten, det var, den hade kommit över den knäppen och var nere här. Ja, hur som helst, jag satte en 3 och den 3 sätter jag nu 3 minus. Däremot så ser vi lite grann tecken på, tycker jag, den senaste tiden här att det här kan vara en bottenformation. Det ser inte så tokigt ut det här, måste jag säga. Så håller det här i sig och dagens utveckling, så finns det nog goda förutsättningar för att aktien laddar på för att bryta ut uppåt. Det kan mycket väl vara en bottenformation som vi ser i Real Heart. Tycker det ser ut som det är ganska goda förutsättningar för det faktiskt. Resyktet har vi, Tech har vi här och här har vi inte jättemycket och har inte hänt mycket. Den skvalpar omkring. Förra gången jag tittade på den så att jag 3 minus, då vi ju typ här borta någonstans. Satte jag 3 minus och tittar vi nu då så det ser inte bättre ut än vad det gjorde då. Så någonstans mellan 3 minus och 2. Jag är alltså negativ till aktien. Och ser inte några tydliga tecken på att köparna är på väg tillbaka heller. RedSense satte jag 2 på förra gången och jag ser inte att det har blivit bättre, utan snarare tvärtom. Förra gången så sa jag att troligen så är inte nedgången klar och det verkar inte som att den är klar nu heller. Och tittar vi utifrån den här paraboliska uppgången som vi hade här borta, så är ju FIB 62% nivån, åtminstone om den inte är punkterad, så är den väl åtminstone hotad så som, som den ser ut nu. Ska göra om det där. Så, ska vi se här, då var vi här borta och så skulle jag försöka göra så här. Så. Vi ser att FIB 62 är punkterad och i och med det så är siktet inställt ner mot 10 kronor, så att jag är tydligt negativ till RedSense. Respiratorius har vi här och den tittade jag på samma veva här borta i mitten på juni och då var jag negativ, satte en 2 på den, satte en 2 även denna gången. Nu är siktet inställt, eftersom den här hemhamnen inte verkar hålla, så anser jag att siktet är inställt ner mot den här nivån kring 80 euro någonstans. Och sen har vi Rovac med nästa fantastisk uppgång. Kommer tillbaks ner lite
Det är ändå, vi ska se hur mycket som har lämnats tillbaka under den där uppgången. Ja, det ser att det blev respekt här nere vid FIB 62 och sen ett försök till uppgång. Det här kan absolut, det brukar vara två scenarier när vi har haft en sån här parabolisk uppgång, mer till den här zonen och sen att aktien börjar bygga högre och högre bottnar igen, följt av högre toppar. Vi ser lite tecken på det, så det är mycket, mycket möjligt att köparna ändå är på väg tillbaks. Därför sätter jag 3 plus på Rovac och tycker att det ser ut som att det är större förutsättningar för en uppgång än att den här nivån ska punkteras. Safe at sea. Här hade vi också en parabolisk uppgång. Aktien planade ut i den här zonen mellan FIB 50 och en liten bit upp då. Men har nu punkterat bägge dem. Och i och med att den här nivån punkterades så ställs ju siktet in här ner mot hemhamnen och där är aktien just nu. Ser inte direkt några tydliga tecken på att köparna är på väg tillbaks här. Vilket gör att jag sett en tvåa än så länge på Safe at Sea. Alltså negativ till aktien och tror att det är stor risk för att den faktiskt bara får någon kortare uppstuds härifrån. Och sen har vi Sealwax som också hade en parabolisk uppgång. Punkterade FIB 62%-nivån, misslyckades med att ta ut den här. Har vi ett typexempel på en så kallad dead cat bounce. När vi får en sån här nedgång, då är det superviktigt att vi efter en sån uppgång får en brant nedgång. Då är det viktigt att köparna kommer tillbaka och lyckats passera FIB 50 och lyckas ta ut den nivån. I annat fall är det allt större risk, och speciellt söker ju den när FIB 62 punkteras. Då är det stor risk för att priset tar sig ner hela vägen ner till hemhamnen. Precis exakt som Sealwax har gjort. Så nu ligger den här och skvalpar omkring och försöker ladda upp och försöker bygga någon form av positivt momentum för att bryta upp över den här djupsömnsläget då. Jag satte 3 plus förra gången, sätter någonstans mellan 3 minus och 2 på Sealwax just nu. Det kan ju bli skvalpet ett bra tag till. Sen är det så att när jag har laddat upp länge och börjar bryta upp och håller sig kvar ovanför tidigare toppar, så är det självklart någonting som kan stärka köparna då. Select Immune Pharma har vi här, och den satte jag 2 på förra gången och sa att det är väldigt, väldigt viktigt att 12-kronorsnivån här borta, att den håller. Ger den vika så ställs siktet in mot, vad sa jag då, mot 10 och eventuellt sen 6 kronor. Fick en nedgång till 10 kronor här och sen har den fortsatt ner, och nu är ju siktet i så fall inställt mot tidigare lågpunkten borta vid 6 kronor. Jag är negativ till Select Immune Pharma. Sen har vi då Sensodetect och en del paraboliska uppgångar även här. Satte 3 minus förra gången. Ungefär samma lutning och samma förhållande till de längre medelvärdena, EMA200 i detta fallet. Så därför så sätter jag 3 minus även den här gången. Sen har vi Sensoralarm. Och här ser jag inte direkt några tydliga tecken. Sätter 3 minus förra gången så att jag inte hade mycket data. Nu har vi lite mer data, men inte något positivare utseende precis. Ser inte några tydliga tecken på att köparna är på väg tillbaka, utan så fort det blir minsta lilla uppstuds så slår ju säljarna tillbaka där direkt. Negativ till Sensoralarm och sätter därför en 2. Tror på fortsatt nedgång. Och sen har vi den 24:e aktien för dagen som är Shortcut Media. Den satte jag 3 plus på och var positivt inställd till här borta. Och vi fick en liten uppstuds med en ny lägre topp, och sen ser vi att priset har nu punkterat primärtrenden och G-krafterna börjar sortera upp sig för fortsatt nedgång. Det gör att jag sänkt den från 3 plus till 2, och jag tror att det är ganska stor risk för ytterligare nedställ och mer nedsida i Shortcut Media. Så jag är negativ till aktien. Och med det så vill jag tacka alla Spotlight-lyssnare för i år, tror jag i alla fall, jag har för mig till sista sändningen. Och hoppas att vi ses direkt efter nyår, så ni har en riktigt, riktigt god jul. Hej!